dricka alkohol? Nej, inte alkohol. Inte bra. Kan du säga det? Alkohol, får se. Han dricka. Han inte. Han inte dricka. Han hade dricka alkohol då. Hej. Han hade dricka alkohol. De börjar kvar det hit. Han drick. Inte alkohol. Dricka te. Dricka kaffe. Kaffe. Kaffe te. Cola. Alkohol haram. Haram, ja. Sex haram. Sex haram. Nej, inte haram. Haram, haram. Sex. Sex, ja, nej, haram. Sex. Ja, pastor, sex. Sex med tjej. Haram, pastor, pastor, sex. Sex, inte haram. Haram, haram. Syria haram. Inte här. Svensk, inte, bas, Syria haram. Ja, men du bor i Sverige. No haram. Syria haram, but Swedish no... No haram. No haram. Mm. Haram, det betyder förbjudet. Syria. But Swedish is haram. Förbjudet. Förbjudet. Sparia, haram, Swedish. About the sex... Halala. Halala, Swedish. Kan du förklara? Haram, förbjuden. No, Swedish haram. Nej. Med pengar haram, ha? Nej, nej. Men vilken haram? Det finns ingen förbjudet. Om hon säger kom, gör sex med mig, det är inte haram? Nej. But Swedish. Men om du tvingar honom henne? Ja, men då är det våldtäkt. Det är inte haram? Det är våldtäkt. Äcklig. Det är våldtäkt. Våldtäkt. Ja. Som fångar. Det är olagligt. Högtalare. Hallå. Hallå. مگه اشتر بیشم. آنکه چیم بانگه گو سبه هر من کارمر. اگه سبه هم کارمر، گو آمی پری تل تا بکتینه. لی آره بغلشون دیاره خالو. دیگه کم پیشه. آره. دیو کارنی خالو. ورق هوا بخوره. زومبی. Zombie, det man skriver så, ha? Ja, zombie, ja, men det är det som heter folk, ju. Kaka. Kaka. Kameran, telefon, kert. Kert? Ja, kert. Ja, haubo. Haubo. Telefon, kert. Mago para bank, debi, sebe hara kalma. Ana, haubo, chuma nago, manish, haubo, tkan. Kalma? No, langita, nabi. Nabi? No. Kalma? Benta, benta. Telefon, kert. مگو هفنو ده بیجن سبه کرمه مگو اکی سبه هم کرمه ایگو بغلط شاندنه ایگو سبه هر کرمه و دنکه و پرای بمگینه کمیران واد تمام اولو ببارد